Hejsan, jag heter Fredrik Hagel och vi står nu i den stora A-hallen där vi håller på och bygger de här vårdmodulerna, IVA-platserna. 140 stycken till att börja med utbyggbarhet till 600 platser. Och hallen är 26 000 kvadratmeter i ett plan med ganska god infrastruktur som vi håller på att bygga ut. Så här, mediaförsörjningen sker via de här balkarna. Så då, ventilation och de medicinska gaser och belysning och data som går uppifrån. Och sen har vi vatten och andningsluft som kommer ifrån backen. Vi använder mest mässväggar för att göra de här vårdplatserna och de behöver kompletteras med lite byggåtgärder för att få ihop det. Vi har även jobbat ganska hårt med att försöka få hit gasen. Och jag har hjälpt till med lite resurser då för markarbeten och smide och som har kommit hit med jättekort varsel och verkligen ställt upp för att lösa uppgiften. Och det är ju en jättespeciell situation som vi alla hamnat i och det här är ett jättekonstigt uppdrag. Att gå från våra vanliga processer till att på en veckas varsel försöka lösa en jättekomplex uppgift i en miljö som vi inte brukar jobba i. Så det har varit jätteroligt att jobba med samtidigt som det är en förskräcklig uppgift att ha. Men vi gör så gott vi kan. Ja, här har vi byggt en anläggning för att försörja de här sjukhusplatserna, 600 stycken, med andningsoxygen. Det kommer gå åt ungefär 2000 normalkubikmeter i timmen. Och det klarar vi att försörja med de här tankarna. Vi räknar med att vi behöver fylla ungefär varannan dag vid full produktion. I måndags då fanns ingenting här, det var bara asfalt här. Vi har gjort det här då igår kväll, så på 2,5 dag så har vi lyckats få ordning på allt det här. Och det brukar ju ta 2-3 månader. Men vi har haft tur att vi har haft komponenter som vi har kunnat komma över och få hit väldigt fort. Och väldigt bra folk som har hjälpt till. Här ska det bli en vårdplats då med 5 dubbla eluttag här och 5 dubbla eluttag här. Och så har vi andningsluft, oxygen, andningsluft, oxygen. Och det blir 10 sådana platser i en sån här modul då. Och det här ska vara klart på måndag. Vi har haft ett fantastiskt samarbete med Stockholmsmässan och Försvarsmakten.